Frågeord. Hur? Hur ofta? Hur ofta cyklar du till skolan? Hur ofta handlar du? Hur länge? Hur länge har du bott i Kalmar? Hur länge håller filmen på? Hur dags? Hur dags går bussen? Hur dags går du upp på morgonen? Hur mycket? Hur mycket kostar det? Hur mycket är klockan?